So we tried putting the mini excavator on Dad's new trailer, and it worked, but only half of the tracks gets on these running boards. So it's like half of the tracks are out here, and it probably works because we have these bars here, but we also have these old I don't know what you call them, these ramps, and plan is to use it like this, put this here and maybe cut open this here so we get this down there, and then add a plate or something here, or we could probably, maybe we could just, you know, cut them off here and add a plate, or no, of course not, you have to cut them off like here and then have a plate between these two and a plate here. So see what happens. Turbo. Så där tror jag det ser bra ut. Jag provar länge. Ja. Är du med? Mm. Jag tror jag lägger den här också. Bygga upp lite. Ja, och så på andra sidan så. Det är som du säger. Det står ju upp som fan så det. Nu va? Det är bättre nu. Jag tror det. Jag kan kolla med plattan där, om vi sätter den sådär. Ja sådär, nu tror jag. Nu är det bättre. Nu är det bättre så. Bättre med några knack till. Ja. Ta den här då. Nu kan bränna på bra. Ja, bra pressen. Ta den här. Ja.
kan det inte vara för att de står på det man ska svetsa? Nej, den pajade ju. Han lät inte så bra. Va? Nej, det var så inget. Så var det just det. Stor risk för olyckor. Ja. Kan den gå och ta? Ja. Kan den ha? Nu höll jag på att dutta till den igen. Ja. Ja, det funkar ju. Det ser bra ut. Kom igen du. Det är bra. Ja, det är bra. Det är jättebra. Nu är den lite förskjuten åt det där hållet. Ja. Där ja. Perfekt. Oj, nu, kolla ljudet här. Oj då. Jag backar lite. Ja. Hur ser det ut här annars då? Ja, Jag ställer ner det här. Kan backa bak. Hopp. Hur ser det ut? Sitter de bak här? Jag är fortfarande... Hallå? Jag tänkte viktmässigt var...